Ja. När man lär en hund att apportera så finns det en massa olika sätt att göra det. Men med valpar så kan vi ju kosta på oss att göra det här på ett lekfullt och roligt sätt. Så då tänkte jag visa ett sätt man kan göra här. Och då tar vi någonting som inte är någon apport utan bara en rolig leksak, och jag brukar ha ett snöre. Och så har jag godis i den andra handen. Och här kan man ha, får man se lite grann på balansen mellan hur rolig leksaken är och godiset. Så tycker hunden väldigt mycket om leksaken, så får man ha lite godare godis. Men målet nu med den här leken, det är att jag ska lära honom att släppa taget om leksaken när jag säger loss. Och då precis initialt så kommer jag se till att jag sätter fram handen hela vägen till hans nos. Så han känner doften av godbiten. Och så säger jag loss. Och vägrar hunden släppa då får man se till att ha lite godare godis och tråkigare leksak. Men vi testar. Vi börjar och ser om vi... Är du med, vännen? Är du med? Japp! Oj, så fint! Oj, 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 oj! Och nu har jag ju då godis i min högra hand. Och ska bara se till att han griper den här leksaken. Nu är snöret väldigt roligt och det bryr mig inte så mycket om. Om man nu tar snöret istället så får han göra det. Och så drar jag, knuffar lite grann på honom med högerhanden där jag har godiset. Och nu släppte han. Och då fortsätter leken. Därför den här gåtan gick ju ut på att jag ska kunna säga ordet. Loss! Aha. Och då var det nästan så att man behövde ha lite godare godis där. Jag backar när jag, efter jag har sagt loss. Och han får gå in och äta lite godis i handen på mig. Och det beror på att jag vill ha hunden så nära som möjligt i apporteringen sen. Så jag står aldrig stilla här. För jag vill också ha följsamheten. Så när de är äldre kan jag stå still. Men inte i början. Kan vi se då? Det är lite trött. Okej, vi ser. Och här lägger jag in tillåtelsen genom att säga ja, ut med handen, knuffa lite grann på hunden, gott, loss. Så, ja, det är fint. Gå lite trögt, gör inte så mycket. Ja, varvar. Och det får ju vara gärna korta stunder, eller det ska vara korta stunder. Och sen kan man göra det här inomhus. Nu ska vi se. Oj. Så hela tiden så jobbar jag med högerhanden också. Jag kan klia hunden, jag kan ta den under hakan. Så här. Loss. Och så övergår han att äta. Vi ska se om jag kan repetera det en gång till. Ja! Oj, oj, oj. Oj. Väntar. Oj! Oj, oj, oj. Så. Ja, jag är fattig den där. Tjuhu. Så. Jag tar tag. Jag tar handen under hakan. Tar det lite lugnare. Loss. Och för upp handen. Och så får han övergå till att äta godis. Så. Ska vi ta den, orkar den sista gång, vännen? Orkar den sista gång? Så mycket roliga saker man kan göra med leken. Ja, det är så mycket roliga saker man kan göra genom lek. Ja. Oj, hej vad det går. Nu var han ett tag. Han tappade taget. Då väntar jag tills han får lite tag. Sätter ut högerhanden. Prova nu och sätta den under hakan igen. Det blir lite lugnare. Loss. Reglerar hans tryck. Titta. Så fint.